Okej, okay. Hur länge har du jobbat på den här affären? 45 år faktiskt. Så länge har jag varit här. Ja, det var två bröder som hade när jag började 1968. Sen var det en som hette Sven Pelgonell som hade sen. Efter han kom Svante Olsson. Och sen blev det Jonas. Det har hänt lite, det har hänt faktiskt mycket på den här 45 åren. Vilka situationer har varit svårast i den här affären då? Situationer? Ja, det var väl kanske när posten. Förr hade vi posten här i butiken. Och när posten inte ville ha sina små ombud kvar så var det ganska svårt för butiken. Men nu var ju det ett tag sedan. Men det var väl en situation. Nästa svåra situation, den är ju just nu den dag utifall det skulle bli så att vi på vår skola inte blir kvar. Då blir det ett hårt slag för butiken och det vet vi inte förrän efteråt hur det är. Hur det liksom slår då, men det är väl de två sakerna då som är de värsta för mig hittills. När jag tog över den här butiken då så ville jag ju göra något roligt då. Och så eftersom Svante hette Svante så var det lätt att säga att vi ska till Svante och handla. Utan man sa aldrig Vikofors handel utan man sa liksom Svante. Och Svante är ju ett sånt namn det liksom som man lägger på minne. Och Jonas är ju inte lika liksom sådär att man kommer ihåg det på det viset. Och samtidigt då som jag skulle ta över så hade ICA en reklam med en som hette Snygg Lars som gick på tv. Och då vad heter det, kom jag på det då, att jag kunde göra något roligt utav det där då, och göra Snygg Jonas, lika som ICA hade Snygg Lars. Och på den vägen vart det ju då, för då var det liksom, vi ska till Snygg Jonas att handla. Då, ja. Så det var en rolig grej då. Sen är jag ju snygg förstås. Så att det hjälper ju till det va. Nej då, men så var det då. Huset mittemot ICA har varit ett fik. Huset mittemot macken har också varit fik. Bageriet mitt i backen vid biobacken. Mitt hus var en skoaffär och en rak salong. Medan Joels hus har varit en mataffär. Och det finns fler affärer här i Vikofors. Till exempel slakteri och Konsum. Eller egentligen är det 5 år sedan som jag började tänka att jag ville flytta hem och så. Och så började vi ha lite blommor, och, men klippa hår går bättre. Så det blir det nog i framtiden. Kan du någonting om det här husets historia? Eller kan du kanske? Vad var det här förut? För det ser ut som en butik. Ja, det var Konsumbutik här innan jag flyttade hit till Vikofors. Har jag hört talas om att det var en Konsumbutik här. Ja, det är vad jag vet också. Mm. Så Konsum på 50-talet var det. Mm. Och det fanns ju mycket här i Vikofors. Det fanns väl 3 matvarubutiker har jag förstått. Ja. Och det här var Konsum då. Mm. Och det var en föreståndare som var helt underbar som skaffade fram allt de ville ha. Har jag hört.